Eftersom EU-rätten är väldigt central för alla medlemsstater i EU och på många områden gäller före nationell lagstiftning, så tänkte jag här väldigt, väldigt kort bara ge två exempel på hur man kan hitta EU-rätten. Alltså vilken rättskällor som man kan söka efter EU-rätten i. Och ja, nu är det inte det perfekta mediet här, en film att presentera krångliga adresser i. Men ni ser att de är klickbara, givetvis inte här i filmen, men i presentationsmaterialet som finns här i anslutning till filmen på något sätt. På något sätt. Annars så sök ni i en sökmotor efter på lämpligt sökord. Använd er fantasi för att hitta fram till EU-rätten. Men det här är två tips som i alla fall i dagens datum här fungerar bra.